det här är en fotbollsby och det är inte på många andra ställen man kan säga så. Jag har varit på flera ställen där det liksom, de har bra lag men det är helt jävla dött alltså. Här betyder fotbollen verkligen någonting, oavsett om det är bra eller är dåligt så betyder det någonting här. Och de som kommer hit, de ska känna liksom att oj oj oj, det här är 12 spelare på planen när de möter Sarpsborg. För så är det här, det är riktigt bra här. Det har varit ett jäkla, jäkla tryck när det har varit som bäst i 100 matcher, det har varit riktigt, riktigt bra. Stefan, 2022-sesongen, den er over. Helt kort, er du fornøyd med 8. plass og det vi landet på? Nei, jeg tror ikke det er bra å være nøyd. Det tykker jeg ikke vi skal være heller. Men det er vel en rimelig plassering på et sett som sesongen utvikler seg. Det har vært en riktig berg-dalbana. Det tror jeg alle er med om. Man blir trøtt på seg selv. Jeg har sagt, vi har haft enorme toppar. Men också väldigt djupa dalar ibland eller ofta i en och samma match. Så att jag tror det som vi ska ta med oss som är positivt är att vi lyckades vända säsongen på ett sånt sätt. Att gå från 8 raka förluster där vi ibland inte, alltså vi hittade sätt att förlora på i matcher som vi ibland var riktigt bra i. Det spelade liksom ingen roll vad vi gjorde. Att vi kan följa upp det med 10 raka. Utan förlust, där vi känner att vi borde ha fått med oss mer i de kryssmatcherna vi spelar, så är väl det fantastiskt. Det är också skönt att avsluta med seger också, ta med oss den in nästa säsong. Nu har du haft ett år i Sarpsborg. Vi kan ju börja lite där. Hur har det varit att vara Stefan Billborn i en ny klubb i ett nytt land? Har du haft det bra? Ja, vi trivs fantastiskt bra. Det har varit väldigt inkluderande och stöttande och vad ska jag säga? Jag känner mig välkommen från dag ett och det har varit, vi har trivts jättebra här. Det måste jag säga. Idag ska vi snacka lite om säsongen som har varit. Jag tänker vi tar det lite tid efter tid där som börjar från start då. Du kommer in, du ska i alla fall sån vi som klubb och supporter upplever det. Det blir en liten revolution i hur vi ska spela fotboll. Hur enkelt var det att sätta igång det? Jag tror inte jag funderar så mycket så. Dels så tror jag att det som var, det var positivt att dels att Magnus fanns här så vi kunde ha lite input, och sen också att Jocke fick med Jocke så vi kunde dra det här igång där tillsammans. Vi har en vision hur vi vill spela fotboll och vad ska jag säga? Vi provade först bara, vi struntade lite grann och vi tittade inte så mycket på vad som har varit och så, utan vi gick bara in, försökte gå in med så oskrivet papper som möjligt och så börja från början som vi gjort förut, att börja med att spela, sätta försvarsspelet längst fram istället för att börja med försvarsspelet bakifrån och börja med anfallsspelet längst bak, lite tvärtom mot vad de flesta gör, och sen så liksom har vi försökt att utveckla spelet egentligen genom hela säsongen. Jag tror att det är en sak, till och med att vi ska ta med oss det nästa år och förbättra det. Att jag tror att vi kanske själva har känt att vi har varit lite som en raspig skiva och repeterat oss. Men jag tror att vi behöver repetera det, vi ska göra ännu mer. Jag tror att det kan vara också en orsak till att vi tror att saker och ting har suttit och så har det inte riktigt suttit. Och sen har vi liksom inte riktigt, det är därför vi kan ha pendlat lite i matchen också. Mer än vad vi borde ha gjort. Treneransettelsen da, Stefan, det er noen måneder tilbake i tiden, den prosessen der sånn, vi må bare touche kjapt innom det før vi går videre på sesongen. Hvordan ble det presentert for klubb, og hvordan kom det her i stand? Nei, men på klubben egentlig, jeg har berettet flere ganger, det var en veldig spesiell utfordringsprosess, eller ansettningsprosess, der man egentlig presenterte klubben og samhället rundt omkring, og till och med bygden, hur det ser ut och vad historien har varit och också vad man hade för egentligen kravprofil på tränaren som skulle hit och så. Det var ju mycket som inte alls stämde in på mig i den kravprofilen. Men samtidigt så kändes det som att när jag pratade med Thomas och Vike så fanns det mycket saker som man skulle vara spännande att få försöka applicera in. På det sättet som jag har spelat fotboll förut. Men jag har känt liksom en väldigt stöttning från föreningen att
när det väl blev så att vi fick förmånen att jobba här, att man sa liksom, nu glöm det vi har pratat om tidigare, nu ska du liksom köra ditt race fullt ut, det är därför vi har anställt dig och Jocke här. Och det är klart, då har man ju en trygghet i det. Sen tror jag att vi hade lite mylla, att det gick ganska bra i början. På försäsongen, vi fick med oss spelargruppen på ett bra sätt. För att det är tränare hit och dit. Alltså, vi kan försöka implementera hur vi vill spela och så, men det är faktiskt de spelarna vi har ute som ska göra det, så får man försöka hjälpa dem på bästa sätt. Ser uppkörningen då, vi drar till Spania, slår Krasnodar bland annat. I cupen börjar vi bra. Vi får en bra seriestart, står med 10 poäng efter de första 5 kampene. Den starten där, så följde det att Billborn-fotballen satt sig väldigt fort. Nej, men jag tycker det har varit en konstig säsong, vill jag säga. Jag tycker vi fram egentligen till uppehållet. Jag vet inte om vi hade 16 poäng då, tror jag, eller något sånt där. Och sen så förlorade vi en och så vann vi väl hemma mot Sandefjord. Så jag tror att efter 12 matcher hade vi 19 poäng. Då tyckte vi liksom att vi har fått alldeles för dåligt betalt mot vad vi har presterat. Det finns mycket mer att ta av här. Och vad baserar jag det på då? Jo, det baserar jag på att till exempel Viking hemma släpper in mål i slutminuterna. Molde hemma spelar jättebra match, släpper mål i slutminuterna. Ålesund hemma släpper in mål i slutminuterna. Det fanns mer att önska där i flera matcher. Samtidigt så följde vi upp det med 8 raka förluster helt plötsligt från ingenstans. När man sitter där med 8 raka förluster och tycker att man har för dåligt betalt, det är klart att det blir ett omtag. Men jag, det är som jag sagt förut, nu hoppar vi lite här. Men spelarna har ju varit väldigt positiva hela tiden. Till och med under de här förluststriken vi hade. Så dels så känner jag ett enormt stöd från klubben hela tiden. Det var ju nästan så att som tränare så sitter man i slutet och man bara väntar på liksom att nu ska det bli samtal här och det ska in. Men det var inte alls så här. Man var väldigt snarare tvärtom. Vad kan vi göra? Hur kan vi från klubb stötta er laget nu här? Vad kan vi göra? Och jag också tycker att de som jobbar kring sporten med Thomas och Björge och så, att man var hela tiden och försökte liksom skapa, trycka in energi i gruppen istället för att vara negativ. Och att gruppen var så pass bra på, alltså träningarna var väldigt bra och humöret var väldigt bra. Men när vi kom till kampdag till slut så var ju, då var vi ju sköra. Det märkte man ju. Och jag har aldrig varit riktigt, jag har aldrig varit med om för att man har förlorat så många matcher på det sättet som vi gjorde. Ja, det var helt utrolig en periode der med ja. Røde kort og altså, dommer. Det var vel litt dommer inne i bildet her, for å si det sånn, en periode. Ja, vi fikk liksom ikke, vi hadde ingen medrull overhovedet, og vi kunne gjøre liksom riktig bra matcher mot bra lag, og vi fikk ikke med oss noe, vi fikk ikke med oss et kryss någonstans. Så kände vi liksom at det vi behøver, det spiller ingen roll hva vi levererer for taktik nu, eller for ingångsfärden til matchene, eller hva vi... vi behöver en vinst. Vi måste bara få en vinst. Det spelar ingen roll hur det ser ut. Det är det vi behöver, en vinst. Och på det sättet vi fick den vinsten då, att vi lyckas göra 2 mål på övertid här mot HamKam, då hittade vi ett nytt sätt att vinna en fotbollsmatch på. Sen har vi liksom rullat på igen. Nej, jag tycker om de här kryssmatchen vi har också här är egentligen matcher som vi kanske bör ha vunnit. Men där har vi liksom saknat lite energi i den fasen. Jag tror också att spelen efter vi hade vunnit fem matcher så. Och liksom seglade ju ifrån det här. Jag vet inte om vi var ner och studsade på kvalplatsen bara. Och sen upp igen så gick vi som en raket upp genom tabellen. Och där tror jag också att det finns en psykologisk aspekt. Att man liksom, man helt plötsligt kan andas ut då. Att man ändå kan prestera så bra matcher som vi har gjort flera av dem. Och ändå då liksom att det kanske inte riktigt brinner i de avgörande lägena. Att man inte får in tillräckligt mycket folk i straffområdet. Att man inte är riktigt där. Att man inte riktigt beslutsam. Det må vara hänt kanske då. När man liksom har gjort den urladdningen som man ändå gjorde sen. Du säger ju den 8 kampers räcka som jag føler kommer väldigt överraskande på, eller överraskande, det är i alla fall helt oväntat för alla i och runt klubben att det plötsligt ska komma 8 på rad. Där du touchar in om att du nästan sitter och väntar på att få fyken, var det den känslan du hade själv? Nej, alltså jag hade inte blivit förvånad. Och om det är så. Men jag kände liksom riktigt aldrig att det blev där här. Men alltså, förlorar man 8 raka matcher, då är ingen ska ju säga någonting om det så att det blir så då.
det är liksom ibland så det är lätt för en klubb att man då tar till det enda, ska man säga, vapnet som man känner att man kanske har. Det är svårt att sparka 22 spelare liksom på ett bräde mitten av säsong. Nej, jag skulle inte säga att jag kände mest för att klubben var så otroligt noga med att liksom döda allt sånt. Samtidigt så vet man ju det att det kan gå väldigt fort. Det kan gå på en match liksom. Man kan inte gå runt och oroa sig för sånt heller. Men det var en period som jag tror att vi alla kom starkare ur till slut. Det så kom vi ut i kampen hvor, jeg vet ikke om det er ditt høydepunkt eller HamKam, vi finner i hvert fall en vei å vinne på. Den forløsningen det hadde for troppen, for klubben, merket du det selv på kroppen? Ja, det gjorde jeg. Samtidig så vet jeg sagt før også, når vi møtte Ålesund borte i matchen efter så, när man alla som såg den på TV och liksom när jag såg den efteråt så känns det som att den matchen är liksom den är klockren. De har liksom ingenting. Vi är solida, vi slarviga i överflyttningen så de får göra ett mål, men det var inte den känslan jag hade när jag satt där, utan den känslan var att vi var fortfarande väldigt präglade av det. Vi gömde oss lite för bollen. Vi tog inte in bollen riktigt de ytorna som är obehagliga för motståndaren och därmed också obehagliga för oss. Offensivt och vi var lite tveksamma. Så jag var förvånad när jag såg matchen efteråt att jag tyckte att den var så pass solid. Men där tycker jag att hade vi åkt på något smäll där alltså, så är det möjligt att vi hade liksom fått lite problem mentalt. Men efter den sen så kändes det som att nu har vi två på raken. Nu är det bara liksom, vi är ju bra. Nu, och vi, då fick vi tillbaka den lite känslan att vi kan slå alla lag. Det sker ju nog i sommar här som vi får in några nya ansikter. Är det energin den gängen bringer in som man på och bidra till att snu det, eller är det enkeltspelarna och kvaliteten? Hur viktig var det sommarvinduet för oss? Jag tror det är klart att både de parametrarna är ju viktiga. Men jag tror också det var viktigt för oss att få in spelare som inte var präglade av de här förlusterna som vi hade med oss in, att vi de här röda korten, att vi spelar bollen rakt i motståndarna, att vi rev ner folk i eget straffområde och att vi hade svårt att göra mål fast vi skapade mål och chanser. Det jag tror det var svårt att spela som liksom kunde komma in och inte hade det i ryggsäcken. Det var också viktigt. Sen är det klart att de spelarna vi tog in har ju hög kvalitet. Annars det är därför vi tog in dem. Så det är nog en produkt av alla de faktorerna tror jag. Snakker om mindset og den type ting. I byen har det vært litt snakk om at etter ting her snudde, så har man begynt å spille på færre eller mindre marginer enn man gjorde en periode før. Sånn som du sier, man spilte bort ballen, men det var jo egentlig ofte i upresset situasjoner også. Har vi endret spillestil underveis her, sånn, eller er det et selvfortroende som har vokst hos spillerne? Nej, vi har inte ändrat. Vi spelar på samma sätt. Och jag tror jag har sagt det förut också. Det är alltid upp till spelarna. Vill man skjuta bollen 60 meter så får man göra det. Det ska kännas tryggt för spelarna. Och vi ska kunna spela oss upp med variation och trygghet. Men man blir det. Det är lätt att sitta på sidan. Det är för mig att sitta och titta på både sidan och titta på video efteråt. Det är liksom väldigt enkelt. När du är där på planen. Och det händer mycket runt omkring och det är lite pressat och stressat så har du kanske inte samma bild av hur det ser ut. Men vi spelar på precis samma sätt. Vi försöker ge spelarna lösningar, förståelse för hur man deorganiserar motståndet, man drar isär och med sidled och djupled. Så att jag skulle säga att det är egentligen bara, jag tror den stora saken är att vi blev så präglade av att åka på så många smällar i rad. Att det sattes i huvudet. Blir mer osäkra än vad vi egentligen var. Och så kanske spillestilen tagit ett steg i löpet av den perioden här då? Ja, den förståelsen tror jag blir större. Men samtidigt så är det ju så här att fotbollsspelare är inga dumskallar. Så att om jag talar om så att de ska göra saker och ting som de inte lyckas med, då kommer det inte vara hållbart i längden. Alltså man måste få känna att man lyckas och att det den här tränaren faktiskt säger att de ska göra, att det fungerar. Annars så blir det ju liksom lätt kontraproduktivt. Och till slut så litar de inte på det längre. Så att det är klart att
att försöka gjuta liksom mod i dem och tala om för dem hur, att de är bra fast de har åkt på så många smällar. Det tror jag är det viktigaste, för att ett problem som vi har tror jag är många spelare inte riktigt förstår hur bra de är och att man tvivlar på sin förmåga. Och det är lätt att säga när det går bra att man har självförtroende. Att ja, det är klart jag kan, men det är tufft att säga när man då, du kanske har rivit ner någon eller slagit några fel pass eller så där, att nu ska du göra det igen, när du vet att när root N är liksom det som är, då i alla fall behöver inga blickar på mig. Den är tuff, men de är bra och fokus blir de ännu bättre. Vi avslutter med 10 strake utan tap. Faktiskt så spiller vi oss helt upp i en kamp om en femteplass här. Vi har 3 kryss på rad för seieren mot Rosenborg. Tar vi 4 poäng till, tror jag vi är där, eller 4-6. Følte du selv att det var nært att kunne ta den femteplassen? Vi sa till det redan här när vi hade innan det första krysset att vi ska gå på femteplatsen. Vi vill ha någonting att spela för hela vägen in. Men jag tycker liksom att de ser lite annorlunda ut här. Men jag tycker till exempel Tromsö-matchen som vi har är liksom, där gör vi taktiskt sett på väldigt sätt en bra match och även tekniskt, men vi har inte där, vi får inte in spelare i, när vi vänder spelet i och kring på sista tredjedelen, så får vi liksom inte in spelare i boxen. Vi får inte de tomma löpningarna som vi har fått matcherna innan. Och man blir lite åskådare istället för att vara där och där och där. Vi kan se, det finns liksom ett ratio där 7-1 ungefär om du spelar längst fram i laget, så du måste gå tomt. För du får bollen en gång på 7 rörelser och vi orkar liksom inte riktigt hålla upp det där med frontfyran, känner jag. Även, eller egentligen som hela laget. Och då, vilket gör att vi gör inte säkert många mål. Vi bör göra mycket fler mål än vad vi gör den matchen. Vålrenga-matchen är ju en sån här att vi dödar ju den. Den matchen kan ju vi städa av första halvlek om vi vill. Men av någon anledning så blir vi liksom, börjar vi fundera efter första 20 minuterna när vi leder med 2-0. Och så liksom helt plötsligt så gör vi inte alls det som vi har gjort. Från att vi liksom håller en organisation i laget och flyttar fram folk och korta spelavstånden och spelar för att skapa målchans, så börjar vi liksom ha massa spelare bakom bollen och börjar spela för att hålla i bollen och dåligt bolltempo. Spelar inte för att skapa mål. Och det är enkelt att säga så här, men på något sätt så hamnar vi där. Och det är 2 jätteonödiga kryss, och Kristiansund tycker jag också, där handlar det om effektivitet. Liksom. Det ska bara liksom, det ska dödas den matchen. Där ser man ju också att vi får ju egentligen någon form av desperation först när de har gjort mål. Liksom. Det kanske var bättre om de hade gjort mål lite tidigare. Ja, men i vart fall Stefan, så avslutar vi säsongen med en kanonstark seger på Lerkendal. I din första säsong så sätter du skåringsrekord för klubbens del. 57 skåramål i en och samma lite seriesäsong. Hvis vi ska blicka lite fram här nu, vad förväntar du och vad hoppas du att se nästa år? Men jag försöker samma sak. Nu får vi se. Alltså, vi fortsätter att försöka spela vidare precis som vi har gjort och bygga vidare på det sättet. Men jag tror det viktigaste är att vi växer som klubb. Jag är här en begränsad tid. Jag är din ynnest. Jag vet att jag kommer vara här i x antal år. Men vi vill givetvis att vi som klubb växer, att vi blir stabilare. Att vi bygger organisation och ekonomi för att liksom ta nästa steg och gärna då att spelet kan följa med. Vi kan fortsätta utveckla vårt spel. Jag tror också, vi vet inte vad vi sitter med för spelare nästa år. Men vi kommer att ha ett bra lag, det är jag övertygad om att vi kommer att ha. Och så får vi, spelet kommer att se ungefär likadant ut förhoppningsvis. Förhoppningsvis blir vi lite ännu bättre. För många spelare kommer ju ändå vara kvar och att vi inte behöver backa bandet allt för mycket. Men jag ser, tycker att vi bör se framtiden som ljus. Det tycker jag. Det finns ingen anledning. Den andra sidan är så jävla tråkig också, så att man ska vara positiv. Men det finns alla förutsättningar att göra någonting bra här. Men jag tror att vi ännu mer som liksom medlemmar, supporter, klubb, företag, allting sluter upp. Och så bygger vi klubben starkare. Så ska vi göra så mycket som vi kan här för att göra ett så bra avtryck som möjligt. Och när det är dags att lämna vidare någonting som är riktigt bra. Stefan, vi har fått någon spörsmål från någon ivrig supporter där ute. Paul Martin, han lurer på vilket ögonblick var det största för dig i löpet av årets säsong?
Oj. Jag vet inte. Alltså det var fast det finns många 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 fina ögonblick. Det är så lätt att säga att det är till exempel när vi vänder mot HamKam och så här, men jag tror inte att det är någonting sånt. Det är säkert någonting annat. Som mig som tränare så kan det vara att det är någonting som är så här odefinierbart. Man känner att någonting sitter, att det är något mål man gör eller att det är och det kan varit en halvlek. Tyvärr inte nödvändigtvis man har vunnit den matchen. Så det är svårt att svara på, men jag skulle säga generellt sett att jag har haft en hela säsongen har varit fantastisk. Jag tror också liksom det här träningsmatchen mot Krasnodar borta som egentligen var helt betydelselös, att vi lyckas vinna den tror jag liksom gav energi in i gruppen, att de helt plötsligt trodde på sig själva extra. Jag såg dem mot Malmö innan, Malmö var ju chanslösa. Och vi då går in och lyckas vinna den matchen. De kan väl leda med 3-0 efter 7 minuter tror jag, något sånt där. Men där tror jag också en sån här vad bra vi är. Vi kan vara riktigt bra. Mm. Det tror jag kanske var en sån där att jag fick en hörpress redan då att vi kan ha något som är riktigt bra på gång här. Ole Jammesen, han lurer på hva det som skal til for Sarpsborg 08 å ta det neste steget i 2023 rent spillmessig? Spillmessig så tror jeg at det er alltid bra å få en bra start om man skal utvikle spillmessig. Men sen også så at vi lykkes sette et bra lag på planen og sen så at vi ja, alltså att vi tror på det vi gör så vi kan spela med självförtroende. Det tror jag är viktigt. Det blir jävligt flummiga svar, men jag tror att det är det. Alltså jag vet att jag kan ju försöka implementera en spelstil och ett sätt att ta sig an matcherna som tränare. Men så det är ändå spelarna som gör det. Ibland kan jag tycka att det blir mycket fokus på mig och Bilbo fotboll lite dit, men det är faktiskt våra spelare som gör det. Och jag tror att det är nog det allra viktigt. Att vi får upp en bra helhet här och att vi känner att vi är lite bra. Marius, han ber om ett ärligt svar. Han, och där tippar jag du säkert har en mening på vad du tänker om tribunekultur och tribuneliv i Norge kontra hemlandet i Sverige. Alltså det är det någonting som är mycket bättre i Sverige. Generellt sett så är det inramningen och produkten. Den skulle jag säga är europeisk toppklass. Däremot är inte fotbollen lika bra. Jag tror fotbollen här är minst lika bra om inte bättre. Men med det sagt så skulle jag säga att på våran hemmaplan här. Jag skulle säga att nu tyckte det var ganska bra tryck på Lärkendal sist. Det var mycket folk där. Men annars är ju våran arena och den stämningen vi har här hemma. Är inte många som lever upp till det. Alltså, om någon. Jag tyckte kanske Lilleström borta var lite drag på, men då hade vi mycket supporter med på plats och då låg de i toppen. Hur vi har liksom levererat här match efter match, här är engagemang, det är tätt, publiken lever med. Det här är en fotbollsby och det är inte på många andra ställen man kan säga så. Jag har varit på flera ställen där det liksom, de har bra lag, men det är helt jävla dött alltså. Så det här tror jag är någonting som ni supportrar ska bygga vidare på. Därför det här kan liksom vara en av de, om man säger USP i näringslivets liksom, unik selling point, att här är tryck alltså. Här betyder fotbollen verkligen någonting, oavsett om det är bra eller är dåligt så betyder det någonting här. Och de som kommer hit, de ska känna liksom att oj oj oj, det här är 12 spelare på planen när de möter Sarpsborg. För så är det här, det är riktigt bra här. Det har varit lite upp och ner. Vi har haft andra år och det har varit ända bättre tryck på stadion, men som du säger, det är en kul arena och det svänger ju. Det är engagemang hela vägen. Du får mycket förväntningar till dig själv från omgivelsen runt. Så är du som tränare. Vilka förväntningar har du till supportrarna våra och det tribunelivet har då i 2023? Nej, men jag hoppas att man kan bygga vidare på det man har gjort och göra det ännu bättre. Nu är vi förhoppningsvis igen den här coronan, jag vet man inte säger, smäller till det igen, men att vi kan få tillbaka ännu mer folk här till Brunnen, för det har betydelse. Jag har liksom lärt mig att koppla bort allting sånt, framförallt för att jag
när jag var i Hammarby så blir man liksom man blir knäpp om man står där och liksom, så tycker man liksom så här att man är på Colosseum eller sånt där. Man måste lära sig att ta bort sånt där. Men det är jag spelar dras med alltså och motståndaren tycker att det är jobbigt. Så att vi det är bara att försöka höja det ännu mer. Det har varit ett jäkla tryck när det har varit som bäst. Jag har några matcher här, det har varit riktigt, riktigt bra. Så jag kan bara säga, fortsätt och bygg. Alltså, för det bygger intresse kring klubben. Och alla här är beroende av intresse kring klubben. Spelare, ledare, supportrar, företag. Vi kan också liksom sätta byn på kartan lite mer. Det är väl jätteviktigt. Vegard Olsen, han har ett spørsmål om også et tema som har for så vidt vært debattert litt de siste ukene. Man lurer på hva er det som skal til for at unge lokale og regionale talenter skal få sjansen på A-lag i Sarpsborg 08? Jeg vet ikke om man får sjansen. Man måste vara bra nog helt enkelt. Det handler ikke om det. Er man bra nog får man chansen. I fotboll idag så är det nästan omöjligt skulle jag säga att om du ids över tid lägga ner det jobbet som krävs. Att du inte, om man då kallar det, får chansen. Det måste vara bra nog. Jag tror ibland så tror jag att vi glömmer bort hur bra fotbollslag vi har här. Att vi tycker att de är lite halvdana, att de inte kan inte blå passa bollen till blå och sådär. Men vi har ett väldigt bra fotbollslag här. Och ska man vara så bra som man ska vara 18-19 år och gå in och spela ett elitserielag, då måste man vara jäkligt bra. Vi kan liksom inte, vi är inte på en nivå heller att vi liksom har råd och liksom ha någon välgörenhetsverksamhet. Men det sagt så vi har lite spännande spelare här är på gång. Vi får hoppas att de får möjlighet eller tar sig möjlighet att slå igenom. Vi ska göra allting för att liksom och rodda runt så att förutsättningarna finns. Men i slutändan är det upp till spelarna själva. Och jag tror också det är viktigt liksom att det är så att om vi hade producerat en massa spelare här liksom en massa och inte tagit vara på dem, då hade de slagit igenom en massa andra klubbar. Och det här är ingenting, det här är bara sånt jag har hört. Men det har de bevisligen inte gjort. Det är ju inte så att det liksom kryllar av Sarpsborgsspelare i andra elitserieklubbar och vi bara kan gödsla med dem och att vi har liksom slängt bort dem. Utan det är också den här, det är en sak som man glömmer bort lite med vad talang är. Talang är att alltid göra sitt bästa och att jobba hårt över tid. Då får man ligga i helt enkelt. Det är inte mer än så. Och sen det finns inte så många, jag vet inte vad Mange sa här, nu är jag väl dålig på matematik här, men det är inte så många elitserieplatser det finns att slåss om. Och ska man in här och så man är 18-19 år och så ska man slå ut någon jäkel som är 35 eller 22 eller 23 eller 24 som har 10, 6, 4, 5 säsonger i bagaget och som har det här som sitt levebröd, då måste man vara bra alltså. Men att det finns förutsättningar här för att få fram fler unga spelare, det är klart att det finns det. Men är de nog bra kommer vi spela dem. Per Syversen, här är lite vi snackade om i stad för så vidt. Den åttonde platsen, du sa du inte var förnöjd med den då. Han lurte på om du är förnöjd med, men vad hade du varit förnöjd med i år? Nej, jag har inte så. Jag försökte vara tom när jag kom in här. Vi har ett lag som i våra bästa stunder är liksom topp. Men det finns ju också en anledning till att vi kommer åtta. Det är för att vi i våra sämre stunder är ett bondlag. Liksom. Det måste vi liksom, det måste kapas bort. Vi har inte kunnat hålla nivån tillräckligt jämn över säsongen. Om det då är för att vi har lyckats spela över vår förmåga ibland, det vet jag inte. Det har definitivt spelat under vår förmåga ibland och det ligger ju såklart, det största ansvaret ligger ju på oss att vi inte har kunnat lägga då en organisation kanske eller en förståelse hos spelarna som har gjort att vi har klappat igenom ibland. Men förhoppningsvis har vi varit med och bidragit lite till topparna också. Det första året som tränare, det är ju alltid speciellt. Kan man ha större förväntningar in mot 2023 eller handlar det här om vilka spelare som blir, vad som kommer till? Jag skönjer att det är ett helhetsspel där sånt, men generellt då på spelstilen kan man förvänta sig ett ända mer stabilt Sarpsborg i 2023. Ja, men det som du säger, vi får ju se. Alltså jag ambitionen hos klubben är ju att vi ska ha ett minst lika starkt lag som spelar nästa år.
Men det vet men alltså spelstilen och så tycker jag vi ska fortsätta bygga på här. Vi ska tro på vår egen förmåga, att det är vi som ska styra matcherna, att vi ska liksom inte lita på att motståndaren gör massa misstag eller att vi lämnar över någon form av initiativ, utan det ska liksom vara någonting som präglar oss. Och då tror jag vi växer det som lag, och jag tror också det är liksom en, jag känner ibland lite det att vi ska försöka utveckla de spelarna vi har här. Inte bara de unga, men även de som är lite äldre. Att vi utvecklar dem så att vi lär oss latin och blir bättre. Det är i alla fall roligare för mig, för då får jag lära mig lite också hela tiden att köra samma liksom, formulär 1A hela tiden. Men jag tror vi ska göra som vi gjort i år. Vi tar en match i taget och så försöker vi lära oss den att bli bättre till nästa och nästa och nästa. Och sätta upp någon målsättning och så här, det tycker inte jag man kan göra först man, om man nu ska ha den typen av målsättningar. Vissa gillar ju att jobba mot det. Så då måste man ha det när man vet vad man har att spela med. Och vi sitter här med i november, och vad vi kommer sitta med här i april nästa år, det har vi ingen aning. Vi vet att vi sitter med nu, men vad vi sitter med då har vi ingen aning. Så att, vi får väl se. Så har du akkurat fyllt 50. Vi la ut ett bilde här igår. Det rant in med gratulationer, och det är tydligt att supporterna våra sätter väldigt pris på fotbollen du har kommit med, Stefan. Hvis du har något avslutningsvis du vill säga till supporterna, vad är det? Nej, att jag sätter väldigt pris på att få möjligheten att verka här. Jag trivs fantastiskt bra. Det är en enormt fin klubb med varma, inkluderade människor. Det finns en enorm potential i klubben. Det säger jag inte bara för att jag är här. Jag känner här att det, liksom, det ligger liksom och puttrar. Det är bara frågan om man ska liksom få det explodera ut eller om man ska bara låta det sippra ut. Och där tror jag vi, det finns en sån potential här. Vi ska bygga vidare på den. Men det gör vi tillsammans här. Jag är mycket väl medveten om det låter ju illa eftersom att man är från legoknäckt här. Men jag vill vara professionell, göra mitt absolut bästa så länge som jag får chansen att vara här. Men vi ska göra klubben starkare för många år framöver. Och där är engagemanget extremt viktigt. Såklart från alla. Från supportrar och från oss och från spelare och från företag och allt. Så att vi kan ju börja fortsätta bara elda på här på sidorna, det är bra. Och då menar jag inte bara nödvändigtvis pyra utan med engagemang och tryck. Tack för säsongen. Tack själv.